Jag ska utveckla och förenkla. Den här tvåan den får vara kvar. Sedan så ser jag här att jag kan använda mig av konjugatregeln. Så då är det 3 i kvadrat som är 9. Sedan minus roten ur x i kvadrat som då är x. Sådär. Så jag har 2 gånger 9. Det är 18 minus 2 gånger x som är 2 stycken x.